Ja, Stefan, vilken debutmatch att få vara med om. Ja, verkligen. En riktigt sån här krigarseger, en sån här riktigt skön seger när man ligger under och lyckas vända. Och, ja, helt underbart, hela hovet, få vara med om att hovet kokar liksom. Så fantastisk start för min del. Ja, det har varit några hektiska dagar för dig kan jag tänka mig. Kan du gå igenom händelseförloppet de senaste dagarna? Jag vaknade faktiskt upp med lite huvudvärk i morse. Det har varit mycket, men otroligt skönt liksom, när man fick koppla av inför matchen och liksom fokusera på det utan så mycket spekulationer och grejer, så att man orkar inte ens svara på hälften, utan ibland är det bara att man vill byta miljö och då blir det bara, ja, man orkar inte ens bry sig om alla spekulationer egentligen. Så jag fokuserar på att vara här och jag är otroligt glad. Gruppen är fantastisk, släppte in mig otroligt bra, så att just nu är allting strålande. Och här ikväll fick du kliva in i hetluften direkt och det blev seger mot Färjestad. Hur skulle du summera matchen? Jag tycker vi jobbar hårt, men vi skjuter oss själva lite i foten. Får inte ner pucken djupt, slarvar lite. Jag slarvar vid något tillfälle också. Men vi gick in inför sista perioden och sa liksom, vi behöver göra en bra period så kan vi vända det här. Jag tycker det är otroligt starkt jobb av alla liksom. Och framförallt trycket och stödet från publiken som hjälper oss att vända matchen. Den tredje perioden blev en riktig urlandning. Hur gick snacket egentligen inför den sista akten? Nej, men vi pratade ju om att vi gav bort pucken lite för ofta och vi skapade nästan deras chanser, så att vi ville få ner pucken ner bakom backarna och vara jobbiga och starka på puck, och jag tycker verkligen vi har följer det i tredje perioden och det ger oss en seger. Och så vet du din insats, hur skulle du sammanfatta den? Den är väl inte perfekt, men någonstans liksom, jag har haft en träning med grabbarna liksom, och extremt mycket runt omkring. Försökte bara komma ut och göra mitt bästa och som sagt, mycket kommer falla på plats. För mig var det viktigt att vi tog en seger och att vi liksom, som lag såg till att vända matchen och gjorde en bra insats så. Så att, som sagt, jag är bara glad att första matchen är gjord och att vi vann matchen. Och Djurgården har ju som bekant haft en tung period. Vad ser du att du kan bidra med till laget med ditt intåg? Men ofta så blir det energi i en grupp när det kommer in någon ny kille. Liksom. Och jag känner några killar i gruppen och de liksom sa att jag kommer passa bra in. Med den typ av person jag är, så att jag känner mig ganska trygg när jag kom in i söndag eller i måndags igår här. Nu är det mycket i huvudet här. Nej, men så jag tror att jag kan bidra med att liksom pusha och energi på bänken och även på träningar såklart, men och inte bara matcher, men jag bryr mig väldigt mycket om det laget jag spelar och jag, från och med nu så bryr jag mig väldigt mycket om Djurgården och grabbarna i laget och att vi spelar bra tillsammans. Vi väntar en liten borta turné där ni ska norrut för att ta er två andra rivaler, Leksand och Luleå. Vad krävs nu för att ni ska fortsätta på det vinnande spåret? Men någonstans så tror jag man vet vad det är. Liksom, man hade en bra andra period mot Rögle, en helt okej tredje period. Jag har hört att man var inne på det 60 minuters match. Liksom, och som idag, jag tycker som jag var inne på, de chanserna vi ger dem, det är lite att vi ger bort pucken. De vill spela en hockey där man byter chanser fram och tillbaka och jag tycker vi spelar dem lite i händerna stundtals första andra perioden. Tredje perioden kontrollerar vi mer och ser till att få ner puckarna djupt. Så att, framförallt då, sätta ihop en bättre liksom, lägsta nivå under 60 minuter. Det är det vi behöver göra. Men sen är det klart att en tuff start sätter sig kanske lite grann i huvudet och sådär. Nu gäller det att få bollen i rullning och liksom, ta steg för steg. Det är positiv stämning i gruppen i alla fall och det är jätteviktigt. Mycket folk här idag, god stämning genom hela matchen. Du har såklart varit på vid tidigare men då alltid som motståndare. Hur var känslan att få spela här ikväll i för Djurgårdens färg? Som sagt, Djurgårdens fansen är väl kända för att vara väldigt uppbackande mot sitt lag. Så att otroligt skönt att få stå på rätt sida av det för en gångs skull, som sagt. Och inte behöva stå där och höra klockan slår när man står där och skäms och släppte in ett mål. Så att, jag som sagt, jag är jätteglad att vara här och representera Djurgården och hade mina kusiner här idag. De bor i Stockholm, djurgårdare, mycket av släkten är djurgårdare, så att kul att göra dem stolta också.